lite speciellt att spela i en stad där man har bott under en lång tid och där man kanske har byggt en publik lite, alltså en lite egen publik som har hört den flera gånger. På ett visst sätt så är det mer nervöst för att jag kräver av mig själv att de som lyssnar på mig ska tycka att den här gången var den bästa gången de har hört. Om jag tittar tillbaka ett år tillbaka så ska jag alltid känna att nu är jag en bättre pianist och nu gör jag bättre saker än jag gjorde för ett år sedan. Och det kan man ju egentligen bara leva upp till på konserterna. Det är då det avgörs. När jag var yngre så hade jag har fötts med ganska snabba reflexer i fingrarna. Och då var det ganska mycket snack, åtminstone för en 5-10 år sedan, att det var det som mina framgångar berodde på. Man försökte då placera mig i en viss repertoar. Alltså, jag är en virtuos pianist utan större hjärta och känsla. Men jag slösar inte tid eller energi och framförallt psyke på något sätt med att fundera över hur pass begåvad jag är. För det är någonting som inte riktigt jag bryr mig så mycket om. Thank you.
de flesta konstnärer tror jag har ett ganska stort ego, alltså ett lite överdrivet ego. Det är därför det är en del av drivkraften, tror jag också, till att vilja stå på scen och till att vilja synas. På något sätt så kräver man det av sin, inte direkt av sin omgivning, men av livet på något sätt, så kräver man att det ska vara så. Alltså man accepterar inte riktigt att bara känna sig precis som alla andra. Sjunde gatan, mitt emot Carnegie Hall. Det här är legendarisk mark för alla pianister. I de här lokalerna så har alla stora pianister vistats. Och i den berömda Steinway-källaren rakt under oss så har alla de stora pianisterna genom tiden suttit och övat. Claudio Arau, chilensk pianist, en av mina personliga absoluta favoriter. Arthur Rubinstein, pianisternas pianist. Makalös människa, makalös musiker, makalös pianist. Här har vi den mest lysande stjärnan på pianohimlen idag. Evgeni Kissin. Han började spela piano när han var 3. Fick sitt stora världsgenombrott när han var 13 år. Räknas idag som Horowitz och Rubinsteins efterträdare. Ja, det är... Man blir alldeles varm i kroppen och får gåshud samtidigt. Det är en väldigt stark känsla. Jag trivdes bra i Malmö, men det blev lite lokalt allting. Det här, man blir lätt kallad Malmö-pianist. Och jag tror att det kan vara lite hämmande, därför att jag har en ganska stark tävlingsinstinkt. Och en ganska stark jämförelseinstinkt överhuvudtaget. Som kan naturligtvis inte alltid vara så jättesympatisk, men som är en väldigt effektiv drivkraft. Säg att jag bor i New York, som jag gör nu då. Så går jag på New York Philharmonics konserter. Världens bästa, absolut bästa pianister spelar hela tiden med New York Philharmonic. Och så är det ju inte i Malmö. Automatiskt så kopplar jag i mitt huvud att det är de här jag ska mäta mig med. Så på det sättet så kände jag att det är ganska bekvämt att bli lite den här lokala kungen i byn, va? Men det är inte speciellt utvecklande.
tillåter mig själv att inte sätta begränsningar på hur långt jag kan nå. Och i somras så skrev jag på för en stor agentur i New York. Och det är tusentals amerikanska pianister som slåss om ett sånt kontrakt. Och jag måste liksom fatta att jag hade tur att få det. De är i ett läge då de då kan marknadsföra mig i USA. Och då måste jag på något sätt stå upp till de kraven de sätter. Annars så satsar de på någon annan. Så på det sättet så är det, jag vill säga, de närmsta 5 åren minst är oerhört avgörande. På den nivån som jag själv tycker att jag har kommit upp till så räcker det inte att liksom sitta och vara lite bekväm, utan det kräver jättearbete för att stå upp till de kraven som jag nu har på mig. Hello. Hey. I'm here. Hey. I'm fine. I'm really fine. It's just... I am, yeah. Yeah. It's pretty tough. Yeah, I know. No, I didn't, because I can't... I forgot my code, so I can't listen to my messages from abroad, but now I can. So what did you say? You can go? Oh, that would be so nice. Oh, that would be so nice.
Hi, baby. Yeah, I'll be on the other side. Thank you! Jag är ganska stark och klarar mig bra själv när jag är själv ute på resa, för det är mycket att man får sitta själv på kvällarna liksom, och även om det kan vara lite ensam så där, så lider jag inte så där jättemycket av det. Men Chan, hon behöver liksom ha en närhet, och hon lider liksom av det att man inte ses regelbundet. Innan bodde hon i Cleveland, nu bor hon i New Jersey, så det är bara 1,5 timmars bilresa mellan våra två bopålar. Och det är ju lätt, liksom. Det är bara att ta bilen. Men det är lite annat om jag flänger runt i Europa och hon måste plugga i New Jersey. Då... Där, ja. Utan bagage. Trots allt så är det så att ju högre upp man kommer i karriären då, ju mer valmöjligheter har man att styra sitt liv, trots allt. För man har mer pengar och man har mer, lite mer makt över vad man vill göra och vad man inte behöver göra. Jag tycker att det är liksom nu... Jag tycker jag har hittat något som jag tror kan vara för resten av livet. Och det är en softa man har känt det. I think it's quite difficult to know how much you should feel a tempo. Yeah. Or how free how it should I know, be. How I know what tempo you want here? Actually, yes, you don't know and I don't know. It's just my tempo comes here. Yes. Because... Or you have to give me... Bum, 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 bum. Yes. Yeah. Or you have to give this... You can make passage. If you play this passage, for example. Yeah. You're leading to the car. Yeah. If you're not doing that, then it's nothing. I'm doing what I want. Yeah, that's right, yes. That's good. And that's wonderful, you know. Yeah. Neme Järvi. Han tillhör den absolut yttersta världseliten bland musiker överhuvudtaget. Och jag kan tycka i vissa situationer att jag har gått igenom ganska mycket. Jag har haft ett hyfsat antal konserter nu, och jag har deltagit i hårda tävlingar och jag har rest mycket, men det är nog ingenting i jämförelse med vad han har gjort under sina 40 år som dirigent. And now that always, oh, what's going on? Yes. How the upbeat going to be? You had to always follow me. Somebody. Ah, no, you do, okay. Yeah, yeah. Yes, they make a trail. Bum, you feel when there, the first, yeah, when and the, always the upbeat, it upbeat can't be, no, because it's no, a soft music. Ah, it's okay. It takes time. Bum, and then you wait me until the sound comes. När jag sitter bredvid honom och när jag upplever hans sätt att röra sig kring musik, hans sätt att hantera musik, så känner jag mig på ett väldigt motiverat sätt att jag har mycket kvar att lära.
So, what are you gonna do? Yeah, but when I'm gone, what are you gonna do? Not when I'm dead. Even if you may wish it. I mean, when I'm not there, like now, tomorrow. Mm-hmm. Really. Okay, baby, can I call you in a few hours? I don't know. Okay, bye. Talk to you later. Chan-chan och hon är inte glad över att jag är borta. Lämnar henne ensam. Och ja. När vi bråkar så är det alltid om detta. Och det är hårt. Man måste vara ganska stark. För att samtidigt så är det så har jag valt ett yrke som kräver att jag faktiskt är på topp hela tiden, och då jag kan inte sätta upp en skylt på konserten när jag spelar dåligt att ursäkta, men jag hann inte öva. Det är hårt ändå. Det är hårt som det är. Och ska man dessutom sitta med dåligt samvete så blir det naturligtvis ännu jobbigare. I think it's a combination of that we already don't see each other
a lot. Mm. And then when we get to see each other, you're stressed out. So it's like, hello, yeah. You're not there anyway. So very hard to say what, where in my career I am. But I do feel that I am at a stage where I can't afford bad performances. That's how I feel. Yeah. I feel quite a big pressure on every performance. There can always be someone who is important in the audience. And the audience normally expect me to play well. And I feel that's also where my stress comes from, that I feel like I have no right to mess up. No right to do anything but my best. That's a very tough situation. So I guess you prefer to be alone before your concert. No, I don't. Maybe that is. No, I don't prefer to be alone. Well, yeah. I know I said I prefer to be alone, but I don't understand. That was in a stressful moment. Right. I have to. Yeah. I have to be almost like a machine with my work. I have to just go on doing what I have to do. And that's not easy. It's not easy. Man nollställer sig och försöker bara att inte tänka på någonting och spara på energi, bara inte tänka, inte, utan verkligen samla ihop kraft och koncentration, fokusera det hela kring det är flygen och jag. Tråkigt har väl alla då och då. Det är inte bara jag. Så att det vill jag inte klaga över. Utan det tycker jag är... Jag tycker att man ska ha en positiv grundinställning till det mesta. Och alltid komma ihåg att det är ett underbart liv att kunna syssla med vacker musik dagarna i ända.
livet är så fullt av konstiga saker och vi har ju alla också på något sätt vi har en förhoppningsvis övervägande ljus sida, men vi har också mörka sidor och vi har sidor som vi inte är stolta över. Men på något sätt så känner jag att när jag kan syssla med musik och mitt pianospel, då försvinner de mörka sidorna. Det är liksom en vit, skimrande liten del av livet som är oförstörd. På idrottsspråk eller på fotbollsspråk så brukar man säga att nu man kan smaka på den här segern under kvällen och kanske under natten, men sen redan dagen efter så ska man tänka på nästa uppgift. Jag reser runt och gör kanske 80 konserter per år. Jag kan inte festa efter varje, det blir helt tokigt. Det går inte. Jag fungerar inte riktigt så heller att jag sitter och njuter av det som är gjort, utan jag vill gärna koncentrera mig på det som är framför mig. Till Kennedy Center för jag min debut konsert där och det är den viktigaste konserten jag har haft hittills i mitt liv. Det är ganska få musiker som får chansen att komma hit och spela. Det innebär att när man är här och spelar så delar man scenen så att säga med väldigt bra pianister och väldigt stora namn. Det är en konsert som börjar klockan 2 och min kropp var inte riktigt inställd på att sova i natt, utan jag låg väl sömnlös fram till 8-9 tiden på morgonen. Jag
låg och tänkte på styckena. Bara, faktiskt. Och sen tänkte jag inte på någonting, utom att jag inte kunde sova. Man måste klara det här, så bara är det. Han beskriver liksom väldigt i detalj vad han inte tyckte om i Beethoven. Och jag får nog erkänna att jag håller med honom. Jag var inte själv nöjd med Beethoven. Det är klart att man kan ju önska att man skulle kunna ha det som en stor reklam. Som en stor reklampelare, att det står att jag är världsbäst på allting, men faktum var att jag var lite ofokuserad förra paus. Och han har hört det och skriver att det just de opusen 10-sonaten requiring utmost concentration and a seamless flow of unified thought. Och det var just det som jag inte, min hjärna var inte riktigt på topp i konstation och på de här på den här nivån så behövs det faktiskt att man är 100% med. Thank you.
Det är ett hårt liv. Alltså. Rent mentalt. Men det som är viktigt alltid i längden, det är att man själv utvecklas. Det finns en krass verklighet att jag måste... Alltså om jag inte fortsätter nu i 200 km i timmen, då ser de resterande 40 åren av ens karriär helt annorlunda ut. Jag kan inte koppla ner tempot riktigt än. Ja, jag låg och sov i en bil och var på väg till en konsert i Göteborg. Plötsligt vaknar upp och så är man mitt i en olycka och ligger och vet inte om man ska... vet inte om man kommer att leva eller dö. Jag... råkade ganska illa ut för att bilbältet krossade väldigt mycket saker in i magen och låg på intensiven en vecka. Nu när man precis har kommit ut från sjukhuset och får bara kunna sitta i den här otroliga vackra parken, det är fullkomligt underbart. När pianot började komma tillbaka i mina tankar, det var när jag fick tag på en rullstol och rullade ut från avdelningen för första gången, så stod det faktiskt ett piano där. Och då så rullade jag fram till det här pianot och tog lite, liksom, kände lite på tangenterna och började spela bara lite. Och det var så otroligt starkt och jag började gråta. Jag tänker ju
naturligtvis en hel del på hur mycket Chan-Chan betyder för mig. Hon var med mig från första dagen till sista och satt och läste sagor på kvällarna och fanns där hela tiden. Och jag minns just när jag hade kommit ut från intensiven och insett att nu är det här bakom mig. Jag kommer ihåg när hon öppnade dörren, så var det en av de lyckligaste stunder jag haft i mitt liv överhuvudtaget. Och bara få se henne. Att hon finns, det är viktigare än någonting annat, helt enkelt. När det gäller min karriär så är den precis lika viktig som det var innan olyckan. Jag lever trots allt för att spela, och jag tycker att den är lika viktig, men jag har ett lite lugnare förhållande till den. Jag känner att jag har lite mindre bråttom. Jag känner att det kan finnas situationer då kanske den får komma i andra hand. Gamla Kejsarkonserten ska upp igen, och jag vet någonstans att det kommer att gå fantastiskt bra, men den vetskapen tar ändå inte bort en slags oro och en känsla av att det här är någonting speciellt, en slags debut än en gång.